Till den här looken behöver du en utslätande produkt, olja, en plattång, pinnkam och clips. Nu ska vi jobba med plattång på Sonjas hår. Och man kan jobba med plattång på många olika sätt, vilket vi visar i flera andra av våra filmer. Men just nu så ska vi jobba med ett traditionellt sätt för att få det platt och rakt, blankt. Så vad jag gör är att jag börjar att dela upp håret. Mitten där bak och plockar ut sektioner som jag kan börja jobba med och fäster upp resten. Tången jag använder heter Perfect Straight från Björn Axén Tools. Och vad som är viktigt när jag plattångar håret är att jag använder en kam så att hårdelen är helt slät. Och att jag använder min plattång i jämn hastighet längs hela hårdelen. Nu börjar jag bli klar på en sida här. Jag tror att du, Sonja, ska bara testa en själv på andra sidan. Mm. Vill du hålla plattången? Jag ska bara hjälpa dig att ta ut en hårdel. Där. Vi kammar igen honom kanske. Och i jämn takt. Perfekt. Då har jag jobbat mig igenom hela håret med plattången sakta i tunna passéer hela vägen och kammat mig igenom för att få ett blankt resultat. Jag har, innan jag började idag, så är håret förpreparerat med smoothing cream. Det innehåller värmeskydd, vilket är viktigt när man använder varma tänger som plattången är. Den ger också extra mycket glans. Och för att avsluta det så tänker jag bara försiktigt ta ner lite små hår, tillägga ännu lite mer glans med någon droppe arganolja på.